öppningen så vidt jag förstår klockan 9. Den flyttar sträck så tar den öppningen klockan 10:30 så blir det hellre en längre gradering. Har du någon se? Ja, det har vi god tid på att söka upp. Det så blir det så stress. Och så en ny fin väg utöver som har prövd ut. Lite spektrum. Ja, så begynner jag börja med en gång. Så du börjar trycka bak, jag räknar med att gå varm. Ja, bra. Jag börjar trycka bak så.